Hallå, jag tänkte vi skulle titta lite på vad som händer när vi använder oss av en Content Security Policy, eller också kallad en CSP. Jag tänkte jag skulle utgå ifrån den mest enkla som vi har i övningen Content Security Policy, där vi helt enkelt bara tillåter att ladda data, style och allt sånt från egna domänen. Egna domänen är ju self, den pekar tillbaka på en själv. Så när vi laddar om sidan här så ser vi ju direkt att vi får en hel vit sida. Anledningen till detta är att vi inte tillåter eval-funktionen att användas, och i och med vår webpack-kod använder sig av eval så kan vi inte ens köra vår JavaScript. Så vi lägger till i denna att vi vill ha OnSafe eval. Vi kan då ladda om sidan igen. Och vi får då upp att vår app. Vi tillåter då att vi kör webpackkoden, men vi ser fortfarande att typsnittet är inte riktigt samma, och när vi går till lagarsaldo så ser vi ju att vi laddar inget data. Så låt oss åtgärda datahämtningen först. Vi lägger till HTTPS lagar emilfolino.se och ladda om sidan. Då får vi helt plötsligt möjligheten för att hämta data från lagar.emilfolino.se. Vi går tillbaka till första sidan och vi vill tillåta att vi kan hämta typsnitt från Google. Så vi definierar ett nytt attribut här, style source. Vi vill helt enkelt kunna hämta CSS och style-filer från vissa domäner. Vi definierar self först, då vi vill kunna hämta vår style.min.css-filen som ligger lokalt. Och sen vill vi även lägga till att vi vill kunna hämta typsnitt från fonts.googleapis.com. Och vi avslutar med ett semikolon. Och vi tittar då vad som händer. Och det händer absolut ingenting. Anledningen till detta är att när vi tittar i webbkonsolen så får vi upp att vi även ska kunna tillgå fonts.gstatic.com. Vi kopierar den och lägger till den under ett nytt attribut. Vi vill så långt det bara går egentligen specificera per datatyp. Så vi vill ha font source och sen vill vi lägga till där. Och vi vill ju även, om det nu var så att vi hade det på egna, så kan vi lägga till den där med. Så vi lägger self och sen lägger vi till fontsgstatic.com. Vi behöver egentligen inte self då vi bara hämtar typsnitten från Google, men vi lägger till det ändå. Vi testar och ser vad som händer när vi laddar om och vi ser ju att vi är tillbaka där vi börjar. Men när vi nu har säkrat upp appen mot cross-site-scripting liknande attacker. Lycka till i Qsmart 4.